jag heter Louise, jag är paratriatlet och snart ska jag ner till havet här och simma lite på våtor. Och jag tänkte visa hur man tar på sig, eller hur jag tar på mig min våtdräkt eller vad. Nu använder jag handskar för att skydda våtdräkten lite grann. Det är väldigt lätt att man sätter naglar i när man drar annars och drar sönder den. Så jag brukar alltid använda handskar. Jag tror nyckelordet när man ska på sig en våtdräkt är att inte ha bråttom. Nu har vi varit ute och simmat i havet och nu är det dags att ta av våtdräkten igen. Även det är ett litet moment i texten. Och så var våtdräkten av.